Radio Fyris, King of the Road. Precis. Ja. Du lyssnar på Radio Fyris. Jag som talar heter Mustafa Heidare. Vi, TV och Radio Fyris, sänder våra program via webben. Stationen drivs av deltagare ur Fyris dagliga verksamhet, vilket betyder att vi alla har någon funktionsnedsättning. TVn och radion utgår alltså från egna villkor. Vi lyfter våra frågor på vårt vis och viktigaste är förändra världen till det bättre. Välkommen till musikjournalen nummer 29 med Andreas. Och idag ska vi recensera 4 skivor, eller 5 blir det. Och vi börjar väl direkt då med... Sen år 1649 har Uppland haft 55 stycken landshövdingar. Men det började faktiskt lite tidigare än så. 1634, under drottning Kristinas tid, reformerade Axel Oxenstierna statsförvaltningen i Sverige. Han inrättade länsstyrelserna och tillsatte en landshövding som chef. Jag heter Sisse och jag intervjuar Yukiko på Yukikos sushi. Jag skulle vilja veta lite om dig. Till exempel... Om du vill presentera dig själv för de som lyssnar. Vad heter du och hur gammal om du vill? Jag heter Yukiko Winnebrand. Ja, nu sitter jag med Christian bredvid mig. Och hur gammal är du? Var bor du? Jag är 34 år gammal och bor... Ja, nu är det Heroes, ska jag prata om Hearson of the Middle of Nowhere. Och huvudpersonen heter... Ja, vi tänkte berätta lite om hur man gör om man skulle behöva söka socialbidrag. För det kan ju vara så att man har aktivitetsersättning och sen inte får ha kvar den för att man blir för gammal till exempel, man fyller 30. Och om man då inte har någon annan typ av ersättning så kan det bli aktuellt att man måste vända sig till socialtjänsten och söka socialbidrag. Och det är det som jag och Hero ska berätta lite mer om hur man gör då. Radio Fyris är uppbyggt av 5 redaktioner. Varje redaktion består av 1-4 redaktörer som gemensamt producerar program. Dessutom finns det utrymme för att producera egna program efter intresse. Redaktionen är musik- och matredaktionen, musikjournalen, där jag, Andreas som sitter här, recenserar de senaste plattorna och intervjuar de hetaste artisterna. Musikmingel, där vår egen Elvis, Danne, sjunger godingar från då och nu. Mat med Andreas, ett matlagningsprogram med budgetrestriktion på 40 kronor som ska räcka till en middag för 2. Sport- och samhällsredaktionen. Seb Voice, ett samhällsprogram med debatter och intressanta inslag. Tips Extra, ett av radions äldsta program faktiskt, där tipsexperterna Musse och Leif lägger veckans tipsrad. Sportmagasinet, ett program som samlar sport från världens alla hörn. Kultur- och nöjesredaktion. Maknime, ett program om spel och japanska filmer, så kallade animes. Mr. Darks Game Reviews and News, ett program om spel och nyheter från spelvärlden. Och Nipoca Radio, ett program om japansk design bland annat. Så har vi webbredaktionen som ser till att Radio Fyris hemsida är ständigt uppdaterad. Och TV-redaktionen som ansvarar för TV Fyris Live, vår stora livesatsning som kommer komma på fredagar framöver.
Hej och välkommen till TV Fyris Live. Programmet där Radio och TV Fyris redaktioner gästar studion och ger smakprov ur veckans utbud. Dessutom tittar vi framåt på kommande vecka, program och händelser. Vill du höra eller se hela programmet kan du enkelt hitta dem här på sajten. Programmet sänds live på fredagar, men om du missar kan du se det i efterhand. Och du, glöm inte bort att du kan chatta med våra programledare i direktsändning och klicka bara på den här ikonen. Ta chansen att göra din röst hörd du också. Mitt namn är Sebastian Eneman, samhällsredaktör. Det här är TV4s Live. Filip Hammar och Fredrik Wikensson! Ja, det spelar ingen roll, ni kan dela, ni kan ta varsin mikrofon. Hej och välkomna hit! Hej, tack så mycket! Tack så hemskt mycket! Och grattis får man väl säga till alla er då som är här. Det känns lite märkligt att vi ska introducera, vi har ingenting med det här att göra. Det enda vi kan säga är att vi tycker att det är fantastiskt att det ges såna här möjligheter. Kopplingen får väl bli TV lite så, hur... Ja, den är ju superlogisk, givetvis. Naturligtvis. Och tack så mycket för att ni tar er tid. Jag vet att ni har ett extremt späckat schema just nu. I don't want no other love. Baby, it's all you I'm thinking of. Look, clouds are gathering way up ahead. But we don't worry now, cause we got roof above our heads. At least we think so. Maybe the future will show that it's weakening and leaking and we'll soon will know. Look, men det här kommer att ligga streamat nu. Och ni som undrar varför jag står i ett förkläde kommer att bli varse det lite senare, för att jag hade varit med kockpelle och lagat lite mat. Hej, jag heter Debbie och jag är webbredaktör på Radio Fyris hemsida. www.radiofyris.se. För att komma in på vår hemsida, klicka på www.radiofyris.se. Där kan ni klicka på fliken program. Och där kan ni se en lista som ni kan välja mellan. Och när ni har valt vilket program ni vill lyssna på, så tryck på play. Webbredaktörens uppgift är att uppdatera hemsidan samt lägga upp ljudfiler på mediaservern. Jag är också med och live-chattar. Samt håller koll på Facebook och Twitter. Har du några frågor och vill komma i kontakt med oss? Maila då till info@radiofyris.se.